God morgon. Fan vad svettig du är. Jag vet. Börjar tungt. Så blir det lättare och lättare. Okej, kolla här. Det där var helt sjukt. Den där var riktigt bra. Det är en anledning varför man ska ha en ordentlig kagge. Max, onsdag nästa vecka föreslog jag. Simma med Josefin. Ja, skitbra. Jag får se om hon kan. Jag har ju SM på onsdag. Ja, just det. Perfekt. Jag trodde att du skojade först. Ja, jag tänkte mig inte det. Max är ju den jag alltid tränar med annars. De andra är inte med lika ofta. Fort jag är klar med games, då blir det minst en månad med ingen träning i huvudtaget. Det är klart jag får röra på mig, men inte gå ner på gymmet och ha en plan. Utan då får jag bara ha kul typ. Och det är så jävla viktigt liksom. Man orkar inte annars. När jag började med CrossFit då vilade man ju typ ingenting. Utan man bara så fort liksom, största tävlingen i år var slut och bara fortsätter man igen. Och det är på sikt för mig när man är liksom nere på gymmet varje dag förutom på söndagar, då man orkar inte, då tappar man glädjen och den är ändå så jävla viktig att hålla igång för att kunna prestera också. Nu ska vi köra det här fast Oskar står så skjuta på mig samtidigt. Det är inte så farligt, det är nästan att det är ont i lederna typ. Det är tungt. Med marklyft. Så först 13 reps, 11, 9, 7, 5. Och första 13 repsen är med 160 kilo. Och sen så för varje gång man liksom går ner, alltså från 13 till 11 till 9 till 7 till 5 så ökar man med 5 kilo. Så det blir 60, 70, 80, 90, 200. Och sen så mellan varje liksom, vikt, om man säger så, ska vi gå ner och så ska vi köra 2 legless rope climb. Vi klättrar upp, inte hoppar så mycket utan bara mest står still och drar sig upp hela vägen och så klättrar man ner bara med armarna. Och så 2 gånger och så sitter tillbaks. Ja, och så kör man tills man är klar. Om man blir klar. Bra form. Så säger jag varför jag står här och kollar på honom. Egentligen så. Och den är rund. Det är också en form. Det är också en form. Jag vet inte om det är Västgräns-tull eller här. Och sen så ibland när det laggar upp så får man starta om datorn så här. Så sitter en liten unge på sidan. Och så kan Axel starta om sin dator. Så stänger han av datorn för den här ungen bredvid. Han är nej. Den ungen vågar inte säga någonting. Ja, det var så jävla roligt. Alltså jag skiter i det här. Jag vet inte varför. Det här är väl alla att man glömmer lösenord efter 5 sekunder. Ska vi köra? Kom igen Lukas. Alltså jag kommer inte in, jag pallar inte. Jag håller på med så jävla arg. Nu får man den här stolen och... Oj. Spring efter, vi tar den. Åh, kolla! Åh! Jag får bara ångest över hur mycket hypat, hur bra vi är fast vi dog på en gång. Vi dog typ av en kille. Det här var en helt annan sak om vi hade kört på PlayStation. Åh! Så du? Snyggt, jag såg det. Jag sprängde mig själv. Kolla, nu blir den här igen alltså. Här. Det är en kille där uppe. Oh, nice! Jakob, hjälp mig. Nej, men jag har inget vapen. Men hjälp mig, jag har dödat han. Rädda mig för fan. Men kom in här. Stäng. Jag försöker så. Det blir fan vinst det här grejen. Ja. Nej! Oh! Såg du? Jag fick någon, jag fick han. Oh!
Vad fan hände? Ser du? Nu vart det så här igen. Kolla, jag bara kastas ut i spelet. Erkänn att mina granater var rätt grymma. 2 pers fick jag. Men jag måste ju satt granaten på honom då. Man kan ju säga att det finns ingen bättre än mig på att kasta granater. Fortsätt, mycket bra. Hans polare, vad fan kommer han med? Han når med en granatjävel då. Ja. Aj, jag kastar en granat. Vänta, jag knockar. Över. Stick. Jag springer. Jag bygger. Varann. Du var med här i någonstans. Där, han är där inne. Oh! Ja! Så himla lätt! Okej, Så himla det är sjukt tur att du lyckades filma det här. Bra jobbat. Bra, tack. Bra. Fett bra. Anders, tummen upp. Kolla, nu har jag snört in sig igen. Det var jävligt nice att gamea med boysen. Jakob, han är ju elit på att snacka upp vårt Fortnite-team. Oj jävlar, Walter, kom! Jakob är så jävla taggad. Jakob vill ju ha team, t-shirt och allt möjligt. Han har ju spårat ut liksom. Vi är ju bara 3 pers. Det säger ganska mycket att vi inte har en 4:e man med. Det är att ingen vill joina oss. Men Jakob tycker ju att vi är helt överlägsna. Fast vi är mest i lobbyn hela tiden för vi dör igen. Han är i lugnet i stormen, Anders. Han ser till att hålla oss på jorden. Så först skulle jag logga in så hade jag glömt lösenordet. Och så gick jag bort och så till repan. Och så fixade de så jag fick kunde fixa ett nytt lösenord. Sen så när jag hade fixat ett nytt lösenord och loggat in och sen så startade jag om datorn och så för att det fuckade upp, då funkar det inte igen. Och så fick jag liksom gå tillbaks och då tror han väl att jag var helt dum i huvudet. Som precis hade fixat det så funkar det inte. Så fuckade spelet upp sig en gång till och då var jag tvungen att stänga av och sätta på och då funkar det inte igen. Alltså det var ju helt jävla sjukt. Jag blir ju lack på riktigt alltså. Sådana där grejer blir jag ju skitarg på. Alltså när typ apparater inte funkar. Det är ju min svaga sida. Men jag kan ju garva åt det efteråt. Det kanske hör ihop med att det här med att man glömmer lösenord och allting. Att man tappar bort sin plånbok och så vidare. Träningen glömmer man inte. Det är typ det enda jag har jävligt bra koll på i livet. Det är min träning. Men vad fan, det blir väl så när man har ett fokus liksom. Stenhårt på någonting. Då blir det lätt att allt annat kommer i andra hand och så orkar man liksom inte riktigt heller. Nu har Walter gjort lilla svansen också. Han hade öroninflammation såklart också. Så fick vi hem en öronsalva där det stod starka steroider på. Och då var jag jävligt rädd och vågade inte ta i den där öronmedicinen. Så Charre fick fixa det. Men sen så frågade vi en läkare och då sa han att det var bara kortison och det var inga steroider. Det hade varit helt sjukt att bara åka fast på en dopingkontroll på games och de bara, du har steroider i kroppen. Man bara, nej men alltså jag lovar, det var min hunds öronmedicin. Jag skulle bara liksom fixa hans öron. Det hade ju ingen köpt i hela världen liksom. Det är ju den skevaste bortförklaringen.